Jeshuas sista dagar, del 7. Därefter tog ståthållarens soldater med sig Jesus in i pretoriet och samlade hela vaktstyrkan runt honom. De drog av honom kläderna och hängde på honom en röd soldatmantel, vred ihop en krona av törne och satte den på hans huvud och stack en käpp i hans högra hand. Sen böjde de knä inför honom och hånade honom och sa: Leve judarnas kung! Och de spottade på honom och tog käppen och slog honom i huvudet. När de hade hånat honom tog de av honom manteln och satte på honom hans egna kläder och förde bort honom för att korsfästas. När de förde bort honom grep de en man som just kom in från landet, Simon från Kyrene. På honom la de korset för att han skulle bära det efter Jesus. En stor skara ur folket följde honom, även kvinnor som sörjde och grät över honom. Då vände sig Jesus till dem och sa: Jerusalems döttrar, gråt inte över mig, utan gråt över er själva och era barn. Det kommer dagar då man ska säga: saliga är de ofruktsamma, det är moderliv som inte fött och det är bröst som inte ammat. Då ska man säga till bergen: fall över oss, och till höjderna: göm oss. För om de gör så här med det friska trädet, vad ska då inte ske med det torra? På väg mot sin död verkade det som om Jesus endast tänkte på andra. Det Jesus säger till kvinnorna gör han med tanke på den katastrof som kommer att drabba Jerusalem kort därefter. Det han säger om träden är att om romarna behandlar en oskyldig man på detta sätt, vad kommer det då inte att göra med alla andra? Och det förde Jesus till den plats som kallas Golgata, som betyder dödskalleplatsen. De försökte ge honom vin blandat med myrra, men han tog inte emot det. Och de korsfäste honom och delade hans kläder mellan sig genom att kasta lott om vad var och en skulle få. Det var vid tredje timmen som de korsfäste honom. Detta skedde exakt vid tredje timmen, då översteprästerna band offerlammen vid altaret inne i templet. Det var tusentals lamm som offrades, eftersom det var en av judarnas största högtider. Där korsfäste vi honom, och tillsammans med honom två andra, en på var sida med Jesus i mitten. Pilatus lät också skriva ett anslag som sattes upp på korset. Där stod skrivet: Jesus från Nazaret, judarnas kung. Anslaget lästes av många judar eftersom platsen där Jesus blev korsfäst låg nära staden och texten var skriven på hebreiska, latin och grekiska. Då sa judarnas överste präster till Pilatus: Skriv inte judarnas konung, utan vad han själv har sagt. Jag är judarnas konung. Pilatus svarade: Det jag har skrivit, har jag skrivit. När soldaterna hade korsfäst Jesus tog de hans kläder och delade upp dem i fyra delar, en för varje soldat. Men livklädnaden var utan sömmar, vävd i ett enda stycke uppifrån och ner. Därför sa de till varandra: Vi skär inte sönder den, utan kastar lott om vem som ska få den. Skriften skulle nämligen uppfyllas: De delade mina kläder mellan sig och kastade lott om min klädnad. Så gjorde nu soldaterna. Vid Jesu kors stod hans mor och hennes syster, Maria som var Klopas hustru, och Maria Magdalena. När Jesus såg sin mor
och bredvid henne den lärjunge som han älskade, sa han till sin mor: Kvinna, där är din son. Sen sa han till lärjungen: Där är din mor. Från den stunden tog lärjungen hem henne till sig. Visste du att hela påskhögtiden, eller Pesach, Passover, innan Israels uttåg ur Egypten, var en förebild av Jesu Kristi kommande försoningsgärning på korset 1500 år senare? Guds stora frälsningsplan, planerad från begynnelsen. Det oskyldiga lammets blod, offrat för vår skull, struket på våra dörrposter och offrat för våra synder, så att Herrens ängel kan bortse från dem och gå förbi. En återlösning från Adams synd, arvet där vi alla dömdes skyldiga i vår kötsliga natur. Det finns ingen annan väg till Fadern än genom Jesus Kristus, vår frälsare. Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Två andra brottslingar förde också ut för att avrättas tillsammans med honom. Och när de kom till den plats som kallas dödskallen, korsfäste de honom och brottslingarna där, den ene på hans högra sida och den andra på hans vänstra. Men Jesus sa: Far, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Och de delade hans kläder mellan sig och kastade lott om dem. Folket stod där och såg på. Men rådsherrarna hånade honom och sa: Andra har han hjälpt. Nu får han hjälpa sig själv, om han är Guds messias, den utvalde. Även soldaterna kom fram och hånade honom. De räckte honom surt vin och sa: Om du är judarnas kung, så hjälp dig själv. Över honom fanns det också ett anslag: Detta är judarnas kung. En av brottslingarna som var upphängda där hånade honom och sa: Är inte du messias? Fräls då dig själv och oss också. Men den andra tillrättavisade honom och sa: Fruktar inte du heller Gud, du som är under samma dom? Vår dom är rättvis, vi får vad vi har förtjänat, men han har inte gjort något ont. Och han sa: Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Jesus svarade: Jag säger dig sanningen. Idag ska du vara med mig i paradiset. Detta ögonblick pekar på den slutliga domen när Kristus, som sitter på sin tron som världsdomare och herre överallt, kommer att ta några till sin högra sida och andra till sin vänstra. Vissa är fåren och andra är getterna. Vissa kommer att vara de kloka jungfrurna och det andra det oförståndiga. Till det på hans högra sida kommer han att säga: Kom, ni min fars välsignade, och ta emot det rike som stått berett för er sedan världens skapelse. Till det på hans vänstra sida kommer han att säga: Gå bort från mig, ni förbannade, till den eviga elden som är beredd åt djävulen och hans änglar. Vid sjätte timmen kom ett mörker över hela landet som varade fram till nionde timmen. Vid nionde timmen ropade Jesus med hög röst: Eli, Eli, lema sabachthani. Det betyder: min Gud, varför har du övergett mig? Några av dem som stod där hörde det och sa: Han ropar på Elia. En av dem sprang genast och tog en svamp, fyllde den med ättikvin
fäste den runt en käpp och gav honom att dricka. De andra sa: vänta så får vi se om Elia kommer och räddar honom. Men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav sedan upp andan. Solen förblev mörk i 3 timmar. Det talas om astronomiska fenomen och andra tecken i samband med att betydelsefulla skriftlära dog. Då brast förhänget i templet i 2 delar, uppifrån och ända ner. Jorden skakade och klipporna rämnade. Gravarna öppnades och många avlidna heliga fick liv i sina kroppar. Efter hans uppståndelse kom de ut ur gravarna och gick in i den heliga staden och visade sig för många. Både kristna predikanter och bibelkommentatorer talar om den brustna förlåten som att Jesus på korset sätter punkt för templet. Det anses att Jesus rev sönder lagen. Är det vad det betyder? I Hebreerbrevet 10:19-20 får vi veta att förlåten symboliserade Jesu kropp. På samma sätt som liv brast i hans kropp så brast även förlåten, med resultatet att vi genom honom kan få tillträde till det allra heligaste. Det är inte detsamma som att avskaffa tempelgudstjänsten. Det är snarare en livfull dramatisering av vad Messias död fullbordade. En väg till Gud. När officeren och de som var med honom och bevakade Jesus såg jordbävningen och det som hände, blev de mycket förskräckta och sa: den mannen var verkligen Guds son. Det var förberedelsedag och judarna ville inte att kropparna skulle hänga kvar på korset över sabbaten, eftersom det var en stor sabbatsdag. Detta är Herrens högtider, det heliga sammankomster som ni ska utlysa på bestämda tider. I första månaden, vid aftontiden på 14:e dagen i månaden, är Herrens påsk. Och på 15:e dagen i samma månad är Herrens osyrade bröds högtid. Då ska ni äta osyrat bröd i 7 dagar. På den första dagen ska ni hålla en helig sammankomst. Ni ska då inte utföra något arbete. Och ni ska offra eldsoffer åt Herren i 7 dagar. På 7:e dagen ska ni återhålla en helig sammankomst. Och då ska ni inte utföra något arbete. Många kvinnor stod där på avstånd och såg på. De hade följt Jesus från Galileen och tjänat honom. Bland dem var Maria Magdalena och den Maria som var Jakobs och Josefs mor, samt modern till Zebedeus söner. När det blev kväll kom en rik man från Arimatea som hette Josef och som också hade blivit en Jesu lärjunge. Han gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Pilatus befallde då att han skulle få den. Även Nikodemus kom dit, han som första gången hade kommit till Jesus på natten. Han hade med sig en blandning av myrra och aloe, omkring 30 kilo. De tog Jesu kropp och lindade den med linnevindlar tillsammans med de väldoftande salvorna, så som judarna brukar göra vid begravningar. Vid platsen där Jesus hade blivit korsfäst låg en trädgård, och i trädgården fanns en ny grav där ännu ingen hade blivit lagd. Där lade Jesus, eftersom det var judarnas förberedelsedag och graven låg nära. Nästa dag, som var dagen efter förberedelsedagen, samlades översteprästerna och fariserna hos Pilatus och sa: ja, herre, vi har tänkt på att den där bedragaren sa det medan han ännu levde,
Efter 3 dagar ska jag uppstå. Befall därför att graven ska säkras fram till den 3:e dagen så att hans lärjungar inte kommer att stjäl honom och sen säger till folket att han har uppstått från de döda. Då blir det sista bedrägeriet värre än det första. Pilatus sa till dem: här har ni en vaktstyrka. Gå och säkra graven så gott ni kan. De gick och säkrade graven genom att försegla stenen och sätta ut vakterna. När sabbaten var över köpte Maria Magdalena och Maria, Jakobs mor, och Salome väldoftande oljor för att gå och smörja honom. Sedan återvände de hem och gjorde i ordning väldoftande kryddor och oljor. Och under sabbaten var det i stillhet efter lagens bud. Det finns 2 sabbater under det osyrade brödets högtid. Den 1:a dagen i det osyrade brödets högtid. Den 15:e dagen i Aviv och den 7:e dagens sabbat på lördagen. Omer kallas den offergåva som israeliterna tog med sig till templet på den 2:a dagen av den judiska påsken, Pesach. Omer betyder både kärve och måttenheten gomer. Omerräkningen pågår 50 dagar, från och med 2:a kvällen av Pesach fram till Shavuot, pingst. Den judiska kalendern är i stor utsträckning en jordbrukskalender. Omer, schafen, var ett skördeoffer till templet. Denna forntida vårritual, att räkna omer, ger en möjlighet att reflektera över vårt förhållande till jorden och årstiderna i den judiska kalendern. Den skapar en länk mellan påsken till minnet av Exodus och Shavuot, där Toran gavs på berget Horeb. Påsken är en tid när frukt och säd så sakta börjar mogna i Israel. Shavuot är den dag man ger Herren förstfrukten, Bikurim. Resultatet av säsongens skörd är fortfarande sårbar under omerräkningen. Säg till Israels barn: när ni kommer in i det land som jag ger er och ni bärgar in dess skörd, ska ni ta den kärve som är den första av er skörd och bära den till prästen. Den kärven ska han vifta inför Herrens ansikte för att ni ska räknas som välbehagliga. Dagen efter sabbaten ska prästen vifta den. Den dag ni viftar kärven ska ni offra ett felfritt årsgammalt lamm som brännoffer åt Herren. Som matoffer till det ska ni offra 2/10 efa fint mjöl blandat med olja, ett eldsoffer åt Herren till en ljuvlig doft, och som drickoffer till det 1/4 hin vin. Ingenting av den nya skörden, varken bröd, rostad ax eller korn av grönskuren säd, ska ni äta förrän på den dagen, inte förrän ni har burit fram offergåvan åt er Gud. Detta ska vara en evig stadga för er, från släkte till släkte, var ni än bor. Sedan ska ni räkna 7 hela sabbater från dagen efter sabbaten, från den dag då ni bar fram viftofferskärven. 50 dagar ska ni räkna, fram till dagen efter den 7:e sabbaten. Sabbaten skapades för människan och inte människan för sabbaten. Alltså är människosonen herre också över sabbaten. Kvinnorna vilade på den veckovisa sabbatsdagen enligt det 4:e budet. Jesus uppstod sent den kvällen, 3 dagar och 3 nätter efter sin död och placering i graven. Han fullgjorde och bekräftade varje tecken han gjort under sitt messiaskap. Vad säger Bibeln om hur vi ska iakttaga denna dag? Det är en vanlig fråga.
Du behöver bara följa vad fadern säger. Inte människors åsikter. För då skulle du ha mer förtroende för människor än Gud. Vi har 6 dagar på oss att göra vad vi vill. Och vi får 1 dag att göra vad han vet att vi behöver. Sabbaten är gjord för människans skull. Och inte människan för sabbaten. Sabbaten är inte ett straff. Det är Guds kärleksgåva till oss för att vi ska komma närmare vår skapare. Det är den dag han fastställt från början att vara helig. Den är till för vårt välbefinnande. Han vet vad som är bäst för oss. Så fullbordades himlen och jorden med hela sin härskara. På 7:e dagen hade Gud fullbordat sitt skapelseverk. Han vilade på 7:e dagen från hela det verk som han hade gjort. Gud välsignade den 7:e dagen och helgade den, ty på den dagen vilade han från allt sitt verk som han hade skapat och gjort. Sabbaten börjar vid solnedgången på fredag och pågår till och med solnedgången på lördag. Sabbatsbudet är ett av de 10 budorden som Mose fick på Guds berg Horeb. Det är en dag som vi avskiljer från honom, vår familj och trosfränder. Vi ärar den, håller den helig och avskild. Tänk på sabbatsdagen så att du helgar den. 6 dagar ska du arbeta och uträtta alla dina sysslor. Men den 7:e dagen är Herrens, din Guds, sabbat. Då ska du inte utföra något arbete. Inte heller din son eller din dotter, din tjänare eller tjänarinna eller din boskap och inte heller främlingen som bor hos dig inom dina portar. Ty på 6 dagar gjorde Herren himlen och jorden och havet och allt som är i dem, men på 7:e dagen vilade han. Därför har Herren välsignat sabbatsdagen och helgat den. Säg till Israels barn: mina sabbater ska ni hålla, ty det är ett tecken mellan mig och er, från släkte till släkte, för att ni ska veta att jag är Herren som helgar er. Ni ska hålla sabbaten, ty den är helig för er. Den som vanhelgar den ska straffas med döden, ty var och en som på den dagen gör något arbete ska utrotas ur sitt folk. 6 dagar ska man arbeta, men den 7:e dagen är en sabbat för vila, helgad åt Herren. Var och en som utför något arbete på sabbatsdagen ska straffas med döden. Israels barn ska hålla sabbaten och fira den, släkte efter släkte, som ett evigt förbund. Det är kanske svårt för oss att förstå allvaret i detta. Det finns inte någon rådsförsamling idag som kan utföra denna dom, utan det är snarare för att visa oss hur allvarlig denna fråga är för fadern. Eftersom han är densamma igår, idag och för alltid, vet vi att det betyder lika mycket för honom idag. När vi vet hur han ser på sabbaten, ska då inte vi se det på samma sätt? Faderns vägar är helt främmande för världen runt omkring oss, vilket allt för ofta gör vår förståelse och vårt levnadssätt främmande för faderns vilja. Det bör vara vår bön att se på sabbaten på samma sätt som vår fader gör. Att bibehålla den som det tecken han etablerade mellan sig och oss för evigt. Säg till Israels barn: Herrens högtider ska ni utlysa som heliga sammankomster. Det är mina högtider. Under 6 dagar ska arbete utföras, men den 7:e dagen är vilosabbat, en dag för helig sammankomst. Inget arbete ska ni då utföra. Det är Herrens sabbat, var ni än bor. Mina sabbater ska ni hålla, och för min helgedom ska ni ha vördnad. Jag är Herren.
Om ni vandrar efter mina stadgar och håller mina bud och följer dem, ska jag ge regn i rätt tid, så att jorden ger sin gröda och träden på marken bär sin frukt.